Vilken är din favoritjulsång? Ingen. Jag försöker få Mats att sjunga. Vi har fått en fin julstjärna. Det var väl ungefär det vi kunde nöja oss med. Ja, till. Ja, det kan ju bespara oss att jag ska sjunga. Nej, så roligt ska vi inte ha, eller så tråkigt. Nej. Jag har inte sett något Lucia-tåg idag. Jag är lite besviken. Ja, jag såg någon som körde med glitter i håret faktiskt. Ja, okej. Mm. Ja, jag glömde ta med mig struten. Det hade väl varit en dum strut. Ja, kanske det. Det känns så bland åtminstone. Ja. Jaha, vad är det som händer? Vad märkligt det blev med den där. Ja, den får vara där. Mm. Den blir lite speciell. Ja, det är en stjärna här i alla fall. Ja, precis. Mm. Vad har hänt? Jag måste sortera in här. I den här kursen vi har haft examination den här veckan, eller hur? Ja, i måndags och tisdags hade vi examination, ja. Jag tyckte det gick bra. Jo, men det gjorde det väl, visst. Mm. Det betyder ju att eftersom vi har haft examination så får vi massvis med frågor på när vi ska ha omexamination. Ja, precis. Jag inser nu, jag är inte säker på om vi har planerat in det. Vi har pratat om det, vi har inte planerat det. Det står kanske inte i schemat. Nej, det gör det inte, tror jag. Men ska vi ge ett preliminärt datum här direkt? Det vågar vi oss på. Ja, vi har väl pratat om onsdagen där, jag kommer inte ihåg vilket datum det är. Onsdagen den 8:e förmiddagen, onsdagen den 8:e. Ja. Ska vi komma ihåg. Så onsdagen den 8:e januari kommer då vara om examination av uppgift 2. Ja, definitivt då. Ja. Sen vet vi ju inte riktigt, för det som inte det var så himla många som examinerades nu, den ordinarie, så kommer det väl kanske inte räcka till med bara en förmiddag. Med en förmiddag där. Men det är ju absolut det tidigaste datumet. Ja. Så jag menar, där kommer vi definitivt att ha ett antal tider. Ja. Och sen har vi ju faktiskt en omexamination på fredagen den veckan för 021. Och det är mycket möjligt vi kan labba lite med de tiderna och få in 021. Det beror på lite hur det ser ut, hur många det är som anmäler sig och allt möjligt sånt här ju. Precis. Så det är väl vad vi kan säga om det. Det har väl på de här examinationerna dykt upp lite. Det är ganska intressant tycker jag, för man får se saker som man inte själv har tänkt på. Jo, eftersom så är det. Ni hittar saker. Ja, ni hittar ju saker såklart. Ja. Och vi har förbisett. Precis. Och det här är en sak som jag blev lite förvånad över. För jag beställde ju den här nya boken, vad heter den? Professional JavaScript för web developer, som kom här bara precis i början på kursen, som var splirrans ny, och den har vi väntat på i några år. Ja, vi skulle ha väntat något tag till. De kanske inte var riktigt färdiga, för jag förberedde mig lite inför den här händelsehanteringsföreläsningen för några veckor sedan, genom att läsa igenom det kapitlet för bara se så att jag inte har missat någonting. Och nej, jag kände att jag hade ganska stabil koll på det. Men döma min förvåning när Mats kommer in och börjar prata om lite intressanta saker. Att man kan registrera en event listener och tala om från början att den bara ska köras en enda gång. Ja, det var ju några av er som examinerades här måndags och tisdags, kommer jag inte ihåg vilken dag det var, som hade uppmärksammat detta. Och det var man ju inte sen i att nappa på själv. Nej. Och insåg fördelen med det, framförallt faktiskt den andra examinationsuppgiften. Ja. Alltså, när vi har pratat om adventlistener så har vi ju använt den här use capture som tredje parameter. Alltså en boolean true eller false, beroende på då om man vill lyssna på capture-fasen eller bubble-fasen, så kan man ju jobba med den där. Men om man inte skickar in en boolean utan istället ett objekt med options här, så kan man nämligen styra lite andra saker också. Vi kan fortfarande styra med capture som vanligt då, men vi har den som heter once här. Mm. Alltså man kan göra ett objekt, skriva once equals true, och då indikerar det att den här lyssnaren kommer bara gå en gång. Alltså det blir egentligen skillnaden mellan ett intervall och en set timeout i princip om man vill se det så. Alltså att istället för att den här lyssnar på alla klick, så när det har hänt en gång så tas den här automatiskt bort. Och den här har ju funnits ett tag. Ja. Alltså inte så länge. Ett par år i alla fall. Ja, jag tittar upp, kollar faktiskt upp
sådär. För att det var sen, man kan säga att de alla klienter stödjer den där sedan ja, januari 2017. Ja. Så vi kan väl se här om ungefär vi tar, så. Den här är ju så här att det är inte riktigt allt på option som stöks av alla webbläsare, men om vi tar One så kan vi se att vi pratar Chrome 55. Ja, och jag kan säga, jag kollar upp det här med att det var utifrån just Chrome 55. Ja. Men bra tips alltså, vill man, och tack för att ni uppmärksammade oss på detta, vill man alltså sätta en händelsehanterare bara en gång så går det alldeles utmärkt att konfigurera den. Det finns lite andra grejer där med passiv och sådär också, det beror lite på, om ni sätter passiv så talar ni i princip om att ni kommer inte att riskera att använda en prevent default, så att sätter man en passiv händelsehanterare så finns det ingen risk att prevent default utlöses, så att, eller rättare sagt att default-uppförandet hindras. Och det kan vara användbart med webbkomponenter, eller? Ja, eller? Kan tänka mig det. Speciellt om man är orolig för att det kan ju vara så att man vill stoppa något bibliotek eller någonting man använder för att göra det där. Varför man skulle göra det vet jag inte. Men det finns säkert vissa sammanhang. Det kan vara intressant. Men bra att ni uppmärksammar oss på det i alla fall. Vi har sett alla möjliga intressanta lösningar tycker jag också. Utöver det. Det har varit allt ifrån Gatsby som har använts och massa andra saker. Jag inser nu vad dumt att vi har en sån här sommarbakgrund. Det är inte konstigt. Den är ju bättre, men... Ja, är det ju... Det är ju nästan lite mer Lucia. Ja, den är ju från vintertid. Ja, precis. Mm. Så ser det ut i Kalmar på vintern, om vi undrar det inte så vitt. Nej, precis, ingen snö. Klimatzon 1. Ja. Eller 0. Ja, eller 0 till och med kanske, om det finns. Jag hade föreläsning igår, pratade om det här med offline web applications lite. Det som man kan ha med sig där är ju framförallt de här grejerna med service worker som jag tycker är intressant. Men jag sa det på föreläsningen att titta gärna in på det och använda det på sista uppgiften. Håller du med mig om det här jag sa om att man bör nog titta på webbkomponenter i sista? Definitivt. Jag menar, vi har ju haft den här uppgiften egentligen alldeles för många år, men det finns ju en orsak till den här tredje examinationsuppgiften. Att vi har haft den så många år, nämligen att den är väldigt bra. Ja. Följaktligen så har vi ju, jag menar, när vi började köra med den här, då fanns det ju ingenting som hette webbkomponenter. Och det syntes. Och det märktes. Mm. Och det var ju väldigt spretiga applikationer, det var dålig struktur på dem och allt sånt där. För, ja, man kan ju göra saker och ting precis som man vill göra dem, och det är inte alltid man kanske är disciplinerad nog att ha liksom någon bra struktur på det här, en bra design på det. Men så fort som man använder webbkomponenter så är man ju tvungen att rätta in sig i ledet. Och det är väldigt, väldigt mycket högre kvalitet på de lösningarna som använder sig av webbkomponenter jämfört med lösningar som inte gör det. Mm. Det behöver inte vara så. Nej. Men alltså det är, om vi ska bara titta på det generellt, hur det har sett ut över tid, ja, så är det definitivt så. Ja. Sen vi börjar med webbkomponenter så är det väldigt många fler som lyckas väldigt mycket bättre på den sista examinationsuppgiften. Ja. Och för att man får någon form av ramverk att förhålla sig till hur man ska göra. Och jag menar, man ska ju inte underskatta det här liksom på något sätt egentligen, att det här är ju faktiskt, det måste vara den största uppgiften som de hittills har gjort. Ja, absolut. Och jag menar, ju mer kod vi skriver desto viktigare är att vi har god struktur på det, för vi kan inte hålla allting i huvudet längre och då måste vi ha någon karta att rätta oss efter. Mm. Och det får vi hjälp med så fort vi använder oss av webbkomponenter. Mm. Definitivt. Så, ja. Eller custom elements, ja, då, om vi nu inte plockar in alla de här delarna som gör en webbkomponent till en webbkomponent. Ja. Och kanske custom events också. Ja, definitivt. Kanske man ska titta på i alla fall. Att just det här att jag har pratat med ganska många om det här, att det är lätt att man hamnar i, speciellt i början, att man hamnar i massa cirkulära beroenden. Att man har, i det här fallet då med quizet kanske, att man har en quiz som är beroende av timern på något sätt. Och det kan man väl förstå, att quizet på något sätt behöver användas av en timer. Men sen så ser man också till att timern i sin tur är beroende av quizet. Så, alltså, och då är det inte så bra längre. Då får man en väldigt liksom... Båda de här komponenterna eller båda de här typerna blir kopplade till varandra. De kan inte leva fristående.
Gör man de här som custom element så kan man också råka ut i samma trubbel om man inte ser till att de här kommunicerar via händelser eller kommunicerar via event. Och typexemplet då är kanske att man har sin custom element för quiz och den behöver använda ett custom element som är en timer. Och så lägger man in den timern. Då kommer man ju det här problemet att timern måste kunna säga till quizet på något sätt att nu har timern gått slut, stoppa spelet. Och det dåliga sättet att göra det på det är helt enkelt att ifrån timern gör ett direkt anrop mot quizet för att tala om till quizet att timern har gått slut. Det korrekta sättet att göra det på det är att man skapar ett custom event i timern. Och så fort timern har kommit ner till noll så utlöses det här eventet. Då kan vem som helst som använder den här timern bara välja att lyssna på eventet som talar om att timern är noll och sen kan den göra vad den vill. Alltså quizet istället lyssna på ett event i timern. När det triggar kan timern göra någonting. Jag menar, vi kan ta en analogi som jag bara fick i huvudet nu då. Ja. Telefon. Ja. Ja, jag kan bara ringa dig om du kan ringa mig. Så funkar det inte riktigt. Nej, det hade varit väldigt besvärligt. Ja, det var väldigt dumt. Ja. Ja, hur börjar man då? Ja, precis. Ja. Utan, ja. Så jobba med custom elements också tror jag ni kommer att tjäna på. Oh ja, custom elements och för att skapa oberoende dem emellan. Ja. Se till att utlösa händelser. Ja, med hjälp av custom events och dispatch event. Ja, precis. Det om det. Jag ska se här om det var någonting mer denna veckan. Handledningen var inte jag med på, men... Nej, det var väl inget speciellt. Vi har några föreläsningar kvar. Jag har inte hunnit få ut den där. Den kommer ut här snart någon gång. Nästa vecka, Optimization Accessibility, kommer jag prata lite kort om och lite API. Jag får se hur jag gör med det här. Jag har bara en föreläsning kvar i kursen om jag kan väva ihop det här lite och... Jag tror inte de där är så långa nämligen de här föreläsningarna. Mm. Men vi får se det. Det är på tisdag nästa vecka som den sista föreläsningen är. Men annars, nu är det bara att jobba på. Ja. Nu vet vi vad vi ska göra. Nu kan ni allt. Ja, nu ska ni bara visa det. Yep. Så det är bara att köra på. Jag fick lite frågor om vi är tillgängliga på Slack under julen. Från och till kan man väl säga. Vi dyker säkert innan, men vi vet att många av er kommer att vara aktiva där. Så att, jag menar, har man en fråga, ställ den i Slacken. Skicka den inte till oss direkt om den inte är väldigt privat. Så kommer ni att få svar av någon. Och jag menar, det är som vanligt vi hanterar det. Utan vi svarar inte omedelbart när vi ser någonting. Utan det är när ni själva inte svarar varandra som vi hoppar in. Ja. Och vi har haft en relativt hög arbetsbelastning de sista veckorna. Så att det har varit lite halvt kaotiskt för oss. Men någon gång ska vi väl komma i fatt, om inte annat över julen, tänker jag. Ja, det är som kompletteringar och annat. Ja, precis, som ligger också. Men vi får noteringar, svarar ni på era issues som ni får på kompletteringarna så får vi notiser. Så de ligger där, det är bara det köar upp, vi måste liksom... Jo, tack. Min inquiry är full. Ja, det är lite, lite synkront jobb, så att kön är full, så kan vi väl säga. Definitivt. Stacken, det finns inte utrymme med stacken just nu. Lösningen på det är ju att man skapar workers. Ja, precis. Och det jobbar vi på det också. Vi jobbar på det också, att hitta liksom in nya möjligheter där. Men det är väl senare lösning. Det kräver lite resurser. Så livet är JavaScript. Ja, precis. Mm. Nej, men med det får vi väl önska er en härlig avslutning på denna Lucia-dag och en trevlig helg, så hörs vi nästa vecka. Ja. Hej.